Alma? Ja. Det är ingen telefon. Nej. Kommer du man? Jag kanske inte behöver tillägga. Ja, nej, du kanske det hade hört ändå. Titta på domaren! Stilla! Dra! Ner och tryck! Det är första daget igång. Ner och tryck! På bana 1 mellan Håmantorp och Unnaryd och Löfstadbanan. Ja, han går bakåt! Nu är ungdomar 23, 640 kilo. Ja, Simon! Fortsätt hela tiden! Och där är första daget.